Jag tänkte att vi kanske kunde göra panna cotta till efterrätt. Ja, det är gott. Det gör vi. Christian. Nej men, Björn, vad roligt. Hej. Hur mår du? Jag mår jättebra. Ja. Vad kul. Här är Daniel, min nya sidekick. Ja. Tja. Daniel. Tja. Åh fan. Wow. Du kör en show igen. Just det. Ja, vad kul. Jag ska vänta lite grädde bara till... Aha. Du har gått vidare. Som vanligt. Ja, men du bor ju i Los Angeles nu. Ja. Och Melodifestivalen var ju 10 år sedan. Ja, 11. 11 år sedan och 7 månader sedan. Beror lite på vilken deltävling man räknar från. Vad kul med Daniel. Vad smal han är. Björn, skärp dig. Han är ju riktigt bra. Jag tycker han är en av de roligare. Har du sett grejerna han gör på Instagram? Ja, jo. De har sina poänger. Kom igen, det går ju jättebra för dig också. Eller? Ja, det gör det. Det går skitbra just nu. Jag har sett i tv och film. Och... Ja, massa bollar i luften. Och... Ja. Du, jag ska chilla iväg på en... jag är på väg till inspelning nu. Med en annan grej. Så att... En öl någon dag kanske? Mm. Ja. Vad var det där? Inget du bryr sig om. En gammal sidekick bara. Okej. Okay. Då tänker jag att man tar...